tjena. Igen. Det är en tuff natt. Det är riktig mangel. Ja. Rasmus är helt färdig här. Vi håller på att debattera. Vilka som duger då? Jaha, ja, sökande. Tjena. Hallå. Vem är du? Egentligen. Kalle. Kalle. Kalle, okej. Okay. Ja, förlåt att jag ser. Alltså, ja, du är den som jag jobbar med. Jag trodde det var ett skämt. Alltså, nej, det är inget skämt. Det är ett roligt allvar och vi jobbar igenom det här. Audition. Ja, vi har en audition här inför dem, med dem som är med, eventuellt är med i revyn. Och vi... jag skrev den där. Ja, nej, det står ju här. Svart på vitt. Kalle, kom på audition. Så att det är en audition där... du skulle ta med en bas, står det här. Har du gjort det? Du är anställd, men är du med i revyn? Ja, men vi kollar ändå för att vara på den säkra sidan, kan man säga. Och... nu är det något som inte ställer. Är det där en bas? Men är det en bas? Ja. Okej. Spela lite. Jag tror det var en låd, typ en låd, eller det är ingen låda alltså. Vad ska jag göra? Ja, jag var ja. Vad som helst eller? Jag har ingen sladd. Alltså det är ingen. Alltså, är det så alltså, är det där? Jag kommer inte att höra liksom. Det där funkar inte på stora scener. Nej, det där måste man inte. Vänta, vänta, vi får byta. Är det ett instrument överhuvudtaget? Är det något att bygga själv? Nej. Kalle, är det okej med Kalle eller Kalle? Ja. Jag kan få den här lite grann. Vi tar bort den. Jag tycker inte. Vad säger du om den här? Kan jag få den lite grann? Den är jättebra. Vad är det? Man sitter och undrar, vad är det? Fast man förstår vad det är. Det är så knasigt. Vänta. Vi kanske skulle jobba lite med kropp här. Vi jobbar lite med kropp. Jobba med kropp. Ja. Kalle, jag känner att det här funkar inte. Det är inte roligt för mig. Och jobba med kropp. Jogga runt i cirkeln. Jogga runt i cirkeln. Så, runt. Då. Lite cirkushäst. Lite stressad arbetare. Tänk på Sovjetunionen. Någon sång. Okay. Någon sång. Någon är på dig. Vem? Familjen svälter. Fiskan vinar. Okej. Okay. Nu är det midsommar. Du hoppar på ett ben. Det är små grodorna. Oj, oj, oj. Barnen springer. Men nej. Barnen dör. Oj, du måste... Snabbare, barnen dör, barnen, det är synd om barnen, de är på väg, de lider. Kalle, yes. Gå ner på alla fyra, du blir lejon. Det är lejon fortfarande med instrumentet. Nej, instrumentet är handen fortfarande, du jobbar ner. Kan du med rolig röst. Ja, roligare röst, så, jobbar ut. Fortsätter ut ur dörren, ut genom dörren, fortsätter så. Ja, roligare, barnen svälter, din fina, och så blir du ner. Fortsätter samma roligare, så, jag ser inte det här, Kalle. Jättebra, så. Och så pratar vi inte mer om den där basen. Så det där är jättebra. Ja, lite, alltså. Du känner att det är konstigt. Alltså, vad är det här? Kom med, det låter man bygger själv, då undrar jag, är han musiker, är han snickare? Vad är det frågan om? Jag känner igen honom, för jag har spelat med honom i några produktioner förut. Jag är inte säker om det är samma. Ja, det är ju ansiktet är väldigt lätt att glömma. Speciellt på sådana där med typer av ja, alltså också. Ibland så tittar jag mig själv och spelar. Jag är ledsen, alltså, jag skriver... Jag skriver två här. Det blir sjukt. Vad är skalan? Jag har många skalan. Ja, det är upp. Jag skriver två. Jag skriver fem, två och så tar alltså, ni märker, det är inte ett lätt jobb det här. Nej, det är väldigt komplicerat. Det är mycket. 102,000 spänn. Ja, det är jävligt spänn faktiskt. Oh, det är jobbigt. Ja, nu är det väl dags för lunch. Ja, gud. Gratis kaffe. Gratis kaffe. Yes, nu fortsätter vi imorgon. Tycker ändå att det är